Jag är redo. Vad bra det går. Men kan du inte beskriva din plan? Nej, jag har ingen. Bara. Jag gör den liksom upp efter vägen. Ibland så är det så. Att man vill jävla. Nu har jag gjort något. Skulle jag. Jag är inte sån. Ja, men nu har hon ju den där kvar. Nej, men älskling. Du kan få den. Kvar. Så. Vadå du kan få den? Du ger... Vi hade ju kunnat sitta kvar i 2 timmar. Men du ger mig ju ingenting. Jag vinner ju. Du måste ju flytta ur boet. Nej, det finns jag hade kunnat flytta dem i 2 timmar till. Ja, men du hade kunnat cirkulera likt en död fisk. Men gå in nu i boet, pappa. Då har du ju vunnit över mig. Ja, just det. Jag kör.